8-12 debatt med anledning av interpellationssvar. Först debatteras svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 247 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, om budgetsatsningar på polisen. Ordet går först till justitie- och inrikesministern. Varsågod. Tack, herr talman. Tobias Andersson har frågat mig om det är min och regeringens uppfattning att polislönerna inte är i behov av att höjas, givet att en särskild polislönesatsning exkluderades i vår budget. Han har också frågat vilka åtgärder jag och regeringen avser att vidta för att i övrigt stärka polisyrkets attraktivitet. Polistätheten behöver öka för att bekämpa brottsligheten och öka tryggheten i hela landet. Det är en prioriterad del av regeringens politik. Därför så genomför regeringen en historisk satsning på Polismyndigheten som innebär att antalet anställda ska öka med 10 000 fram till och med 2024 jämfört med ingången av 2016. Enligt Polismyndighetens personalstatistik vid årsskiftet har vi nått mer än halvvägs. Sett till tidigare årsskiftesstatistik så innebär det att det aldrig tidigare har funnits så många poliser och civilanställda i Polismyndigheten som vi har idag. I avsikt att finansiera satsningen så har regeringen genomfört stora budgetsatsningar och anslaget har ökats kraftigt. Sedan Polismyndigheten ombildades 2015 så har myndighetens anslag ökat med inte mindre än 12,7 miljarder kronor. Det är en ökning med 60%. Till 2024 så beräknas anslaget öka med nästan 17,4 miljarder kronor jämfört med 2015. Det motsvarar en ökning med 82%. För att säkerställa ökningen av polisanställda så har regeringen beslutat att starta polisutbildning på två nya lärosäten i Malmö och Borås. Numera finns därmed polisutbildningen på fem orter och flera av dem erbjuder även distansutbildning. Dessutom så har regeringen initierat en ny, snabbare antagningsprocess till polisutbildningen. För att klara ökningen så har regeringen dessutom ökat Plikt- och prövningsverkets kapacitet och det har gett effekt. Antalet antagna till polisutbildningen har mer än fördubblats sedan 2015 och det är fortsatt högt söktryck. Vidare har det införts en ny väg till polisyrket. Genom att låta redan anställda specialister genomgå polisutbildningen så får dessa personer en kompetensutveckling, arbetsgivaren kan använda medarbetarna mer flexibelt och antalet poliser ökar. Det är viktigt att påpeka att de nominerade genomgår samma tester som de sökande till grundutbildningen. Min bild är att Polismyndigheten är en attraktiv arbetsgivare eftersom antalet poliser ökar, allt färre slutar och att många av de poliser som slutat har återanställts. Uppfattningen att det är många poliser som lämnar yrket stämmer inte. Personalomsättningen för poliser är runt 3% medan genomsnittet i staten är 10%. Den 17 januari så anställdes 589 nya polisaspiranter som ska inleda utbildningens avslutande praktiktermin, vilket är ett välkommet tillskott i den svenska poliskåren. Polisleden kommer att ytterligare fyllas på i juni då runt 800 nya polisaspiranter kommer att anställas och så kommer det att fortsätta. Polismyndighetens höjda anslag har gett förutsättningar att använda medlen till bland annat förbättrade villkor för de anställda. Polisernas genomsnittliga grundlön har ökat med 6 000 kronor i månaden sedan 2015. Det är en avsevärt högre löneökningstakt än för många andra grupper på arbetsmarknaden. Den genomsnittliga grundlönen för alla poliser är i nuläget 38 500 kronor i månaden. Ett annat exempel är att ersättningen för arbete på kvällar och helger har höjts. I de senaste lönerevisionerna så har parterna enats om att prioritera poliser i yttre tjänst och särskilt de poliser som arbetar i utsatta områden. Personalomsättningen bland poliser i yttre tjänst har därmed minskat. Den beslutade budgeten för 2022 kommer att innebära ytterligare höjda löner och annan ersättning i syfte att stärka polisyrkets attraktivitet. Regeringen värnar den svenska arbetsmarknadsmodellen som bygger på att fack och arbetsgivare kommer överens om anställningsvillkoren på arbetsmarknaden. Den modellen har lett till reallöneökningar sedan 1990-talet. Myndigheten får anslag, därefter ska arbetsgivare och fack förhandla och komma överens om vilka grupper av anställda som ska prioriteras och vilka arbetsvillkor som ska påverkas. Det är en grundläggande och viktig princip för den statliga sektorn. Min uppfattning är att varken du eller jag ska besluta löner och OB-tillägg för ett särskilt yrke. Tack, herr talman. Tack, Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, som är interpellant. Varsågod. Tack, herr talman. I efterdyningarna av regeringens budgetproposition när den presenterades i höstas uppstod en debatt om avsaknaden av en riktad polislönesatsning. Såväl enskilda poliser som Polismyndigheten och Polisförbundet kritiserade regeringens uteblivna satsning på en särskild polislönehöjning.
höjning då man upplever att detta faktiskt hade behövts. I Dagens Nyheter kunde man den 11 oktober bland annat läsa följande, och jag citerar: "Höjda löner är, enligt polisledningen, avgörande för om målet ska kunna nås. Särskilt i Stockholm och andra delar av landet där det är dyrt att bo. Dessutom har myndigheten lovat mer pengar till såväl lokalpoliser till de som jobbar på obekväma tider. Men nu har de anställda fått besked om att de utlovade satsningarna inte ser ut att bli av. I regeringens höstbudget finns nämligen inget utrymme för riktade löneökningar." Slutcitat. Regeringen försökte att försvara sin snålhet med att det rörde sig om ett missförstånd, alternativt att det var polisens eget fel för att de inte fick den riktade satsningen. Alldeles oaktat kan det konstateras att polislönerna förtjänar att höjas. Både för att den befintliga yrkeskåren förtjänar det, men också för att vi ska kunna attrahera fler till att söka sig in i polisyrket och därmed höja polistätheten. Trots detta valde alltså regeringen att inte tillföra några medel i sin budget för detta. Herr talman, mot den bakgrunden var det ytterst positivt att den konservativa oppositionen kunde få gehör i riksdagen för sitt gemensamma budgetalternativ, vilket innebär kraftiga satsningar på rättsväsendet i allmänhet och polisen i synnerhet. Nu kommer polisen att få en riktad lönesatsning på hela 400 miljoner kronor 2022, vilket förhoppningsvis kan bidra positivt till polistätheten i Sverige. Herr talman, jag lämnade in min interpellation på detta temat innan vår budget fick gehör i kammaren. Men mot bakgrund av att statsministern avgick ställdes den in. Sedan återkom jag i frågan, då blev det en fördröjt svar från statsrådet och så vidare. Men nu debatterar vi äntligen frågan, även om det sker något under andra förutsättningar än vad som var tänkt när interpellationen först väcktes i riksdagen. Nu försöker Morgan Johansson i sitt svar förvisso belysa andra åtgärder han och regeringen vidtagit, och som vanligt gjorde ministern sitt yttersta för att framhäva både sig själv och regeringen. I min interpellation frågade jag dock ifall det var Morgan Johanssons och regeringens uppfattning att polislönerna inte är i behov av att höjas, givet att de exkluderade en särskild polislönesatsning i budgeten. Herr talman, Morgan Johansson pratade sitt svar om behovet av en lönehöjning inom polisen. Så där tycks vi vara eniga. Men han avstod från att beröra den särskilda polislönesatsningen som regeringen motsatt sig. Varför har Morgan Johansson motsatt sig detta som både Polismyndigheten och Polisförbundet efterfrågat? Samt får polisen det bättre eller sämre av den riktade polislönesatsningen som nu blir verklighet tack vare Sverigedemokraternas, Moderaternas och Kristdemokraternas budget? Det är en ja eller nej fråga. Får de det bättre eller sämre när vi riktar medel till deras löner för att förbättra deras arbetsmiljö och motivation? Tack, herr talman. Tack, justitieministern. Tack, herr talman. Jag tycker det är utmärkt till för att ha den här debatten. För att nu kan jag ju ta den här debatten utifrån en utgångspunkt att vi kan redovisa fler poliser än någonsin tidigare i Sverige. Det var ju så. Januari i år så nådde vi all time high när det gäller antalet poliser. 21 929 poliser. Så många poliser har aldrig funnits i Sverige tidigare. Det är en effekt av de insatser som vi har gjort de senaste åren. Så vi har fler poliser än någonsin. Den januari. Vi har fler polisanställda än någonsin. Om jag också räknar in de civilanställda, då är vi uppe i 34 716. Vi har fler i polisutbildning än någonsin. Det är ungefär 3000 som går igenom utbildningen nu. Bland annat till en följd av att vi har ökat antalet platser och också nu utbildar både i Borås och Malmö utöver i Umeå, Växjö och Stockholm som vi gjort tidigare. Vi har rekordmånga som vill bli poliser. Jättestort söktryck över tid som faktiskt håller i sig. Trots det att vi tar in nya stora kullar hela tiden så återkommer fler och fler som vill bli poliser tillbaka eller in i yrket. Vi har färre som lämnar poliskåren över tid, vilket också är väldigt glädjande att se. Och vi har fler som återvänder till polisen, alltså som har kanske lämnade polisyrket under några år men som nu ser att här händer det väldigt mycket i polisen. Och då vill man tillbaka in igen i den brottsbekämpande verksamheten och därmed gå tillbaka igen till polismyndigheten.
Och som sagt, sammantaget så innebär detta att vi har en väldigt, väldigt låg personalomsättning i polisyrket. Ungefär 3%. Och det ska då jämföras med staten i stort som ligger på ungefär 10%. Och räknar jag bort pensionsavgångarna från den här personalomsättningen, ja då ligger vi alltså på en omsättning på 1,5% av när det gäller personalomsättning. Så mycket lågt. Jag sa att vi rekryterar tillbaka igen fler än vad vi trodde. Alltså sen 2016. Mellan 2016 och 2021 så har över 800 poliser återanställts. Alltså poliser som kanske lämnade yrket ett tag, gick till andra arbetsplatser men sedan därefter har velat komma tillbaka igen till polisen. Tobias Andersson tar upp löneutvecklingen och då är det ju då också så att under vår tid, de här åren vi har regerat, så har ju polislöneutvecklingen varit bättre än under tidigare år, alltså under alliansåren. Men det finns en grundläggande, tror jag, problem här, och det är att Sverigedemokraterna inte förstår eller inte vill förstå den svenska arbetsmarknadsmodellen och den svenska lönebildningsmodellen. Man tror nämligen att det ska sitta politiker här som ska bestämma om exakt vilka löner man ska ha, vilka OB-tillägg man ska ha när man jobbar extra på kvällar och helger och allt sådant. Ett sådant system kan vi aldrig ha. Det måste bygga på att fack och arbetsgivare kommer överens om vad man ska göra, hur lönerna ska utvecklas. Annars kommer man att rycka sönder det här. Och precis hur knepigt det kan bli, det är ju när man då också jämför med andra grupper så att säga. Det är klart att vi är för att man har en bra polislöneutveckling för poliser. Men om man politiskt börjar gå in och styra detta i detalj, ja då kommer naturligtvis kompensationskrav från alla andra. Vi har många hjältar i det svenska samhället. Poliserna är en grupp som gör ett fantastiskt bra jobb. Men vi har haft undersköterskor och sjuksköterskor som har hjälpt oss genom pandemin. När kommer de särskilda lönesatsningarna på dem från Sverigedemokraterna? Vi har socialsekreterare som utreder barn som far illa. När kommer de särskilda lönesatsningarna på dem? Vi har försvarsanställda, inte minst nu i den här situationen som vi har just nu, som har en oerhört viktig uppgift. När kommer de särskilda lönesatsningarna för dem? Så att vad jag säger är att när man går in från politikens sida och ingriper i det som faktiskt är parterna, då rycker man sönder den svenska lönebildningsmodellen. Det vill jag inte se. Då klarar man inte av i längden att hantera ett samhälle utav vår karaktär. Tack, herr talman. Tack, Tobias Andersson. Tack, herr talman. Och jag tackar Morgan Johansson för svaret, även om jag får konstatera att det var ett väldigt långt svar på en ja- och nej-fråga. Och varken något ja eller något nej dök upp under det långa svaret. Men det är ju faktiskt som så att vi vill ju inte detaljreglera några enskilda löner eller OB-tillägg som Morgan Johansson påstår. Utan det här var ju en direkt uppmaning från Polismyndigheten, från Polisförbundet, som var i tron om att det här skulle komma från regeringens sida. Att det skulle finnas en ambition från regeringen att satsa, att investera i vårt rättsväsende, att höja lönerna. De blev ganska fundersamma och förvånade när detta inte skedde. Som tur är så har vi nu lyckats åtgärda det genom Sverigedemokraternas budget. Och delar av det som Morgan Johansson tackar sig själv för är ju ett resultat av de tidigare budgetar som Sverigedemokraterna lyckats få igenom riksdagen när vi har röstat på M och KDs budgetalternativ. Det har ju bidragit till stärkningen av rättsväsendet som Morgan Johansson tillskriver sig själv. Sen så tror jag inte att man ska tro att det finns något egenvärde i sig. Morgan Johansson pratar om att vi aldrig haft så här många poliser. Det ensamt behöver ju inte vara positivt. Det är ju ett tecken på att vi aldrig någonsin har behövt så många poliser tidigare, att det aldrig har varit så otryggt som det är, så att behovet av så många poliser har aldrig tidigare funnits. I en ideal värld hade vi ju haft färre poliser än vad vi har nu, för att vi hade inte behövt så många. Så att bara säga att kolla vad duktiga vi är för att si och så många sitter i fängelse eller för att vi har si och så många poliser, det är ju snarare ett tecken på problem i samhället som har misslyckats med att åtgärda. Men det är klart att vi, givet dagens läge, behöver fler poliser, varför vi tror på denna lönesats. Men med det sagt, herr talman, så tycks det inte spela någon roll vilka frågor man ställer till Morgan Johansson eller vad man på andra sätt ger uttryck för under en debatt. Alldeles oaktat vad som sägs, vad som görs, vad som frågas, så har Morgan Johansson en repertoar som består av två olika svarsalternativ. Inte sällan brukar han dem båda. Den första är att tala illa om sin motdebattör, den motparten man debatterar med, den åsikt den är gett uttryck för eller dylikt.
När jag och Morgan debatterar brukar ministern framhäva att han anser att jag ställer grupper mot varandra eller hetsar grupper mot varandra, att Sverigedemokraterna är ett fruktansvärt parti, vår partihistoria och så vidare och så vidare. Varken så sanningsenligt eller särskilt innovativt, herr talman. Tvärtom ganska tröttsamt inövat och uttjatat. Nu har han inte dragit till just den delen av sin repertoar än i denna debatten. Men det andra svarsalternativet som ryms inom Morgan Johanssons ganska begränsade repertoar av svar under våra debatter är den han hängett sig åt i denna debatt. Nämligen att framhäva sig själv, den regeringen han företräder och allt fantastiskt ministern menar att de gjort. Inte heller detta vidare sanningsenligt eller särskilt innovativt, herr talman. Tvärtom ganska tröttsamt inövat och uttjatat. Men jag börjar bli van vid att bli bemött med ett av eller båda av dessa två svaren som återfinns i ministerns repertoar av svar i debatter. Jag skulle dock vilja ha svar på den ja eller nej-fråga som jag ställde i mitt första anförande. Får polisen det bättre eller sämre av den riktade polislönesatsningen som nu blir verklighet tack vare Sverigedemokraternas, Moderaternas och Kristdemokraternas budget? Blir det bättre eller blir det sämre? Tack, herr talman. Tack, justitie- och inrikesministern. Tack, herr talman. Det här var väl ett exempel på vådan av förskrivna repliker. Alltså jag angrep inte på något sätt Sverigedemokraterna, varken för er människosyn eller för er historia, även om jag för all del skulle kunna gjort det. Men det gjorde jag ju inte. Utan jag tog liksom själva sakfrågan och ställde, och dels så redovisade jag ju hur utvecklingen har sett ut för polisen nu. Och det är, och då säger Tobias Andersson, men det är inte sanningsenligt. Jo, men det är det väl visst. Vi har all time high när det gäller antalet poliser. Det är så. Vi har all time high när det gäller antalet som utbildas till poliser. Vi har en situation då fler återvänder igen till polisyrket. Vi har fler utbildningsplatser. Vi har nästan tre gånger så många som utbildas till poliser nu än tidigare. Allt det här är ju sant. Och det är en effekt av det vi har gjort under 7,5 års tid i regeringsställning. Det måste jag väl för just en namn få redovisa. För det är ju faktiskt det som är regeringens politik. Och det är faktiskt effekter av vår politik. Men sen ställde jag då också frågan till Tobias Andersson om han överhuvudtaget har förstått den svenska arbetsmarknadsmodellen och varför det är så viktigt att man skiljer på politiken å ena sidan och lönebildningen å den andra sidan. När man inte gör det, utan när man vill att politiker ska gå in och sätta löner för enskilda yrken, då rycker man sönder saker och ting som faktiskt har tjänat oss väldigt, väldigt väl under alla år. Det finns massor av exempel ute i världen där politiker ägnar sig åt så att man pekar ut en grupp i politiken och säger att ni ska ha särskilda dusörer och så pekar man ut den och säger att det gäller för er. Likadant gör Sverigedemokraterna nu här. Ni säger att poliserna, de ska vi lyfta fram just här. Och så glömmer ni ju alla andra grupper. Och jag frågade ju Tobias Andersson, när kommer den särskilda lönesatsningen för undersköterskorna? När kommer den särskilda lönesatsningen för socialsekreterarna? För försvarsanställda? Det finns många hjältar i det svenska samhället som drar i samma riktning. Jag skulle kunna säga industriarbetare. Utan industriarbetare hade vi inte haft några exportinkomster. Då hade vi inte kunnat finansiera varken polis och socialsekreterare eller någon annan. Men det är så här när man är ett så opportunistiskt parti som Sverigedemokraterna är. Då vill man gärna peka ut just en grupp och lyfta fram den. Ta då polismyndigheten återigen där vi har civilanställda som gör ett fantastiskt bra jobb. IT-experter som utreder barnpornografi, systemvetare som tar fram liksom IT-bevisning för att kunna låsa upp mobiltelefoner och hitta bevisning på det sättet. Ekonomer som utreder bidragsbrott och skattebrott. De har Sverigedemokraterna bara helt plötsligt glömt bort. De är inte värda någonting, utan det handlar bara om att man ska peka ut en grupp i polismyndigheten som man vill lyfta fram. Och jag har ingenting emot det. Tvärtom jag, i den meningen att man vill se till att man har bra arbetsvillkor för poliser i myndigheten. Men jag vill faktiskt ändå peka på att jag vill ha bra arbetsvillkor för alla som jobbar i rättsväsendet. Och man rycker sönder den svenska lönebildningen när man ägnar sig åt det här på det här sättet som Sverigedemokraterna har gjort. Sen har vi ju inte behövt göra det heller. Jag menar, det grunden till att polislönerna ökar mer nu än
någon för de allra flesta grupper. Det grundar sig faktiskt i det första väldigt bra avtalet som sluts redan på januari 2018 mellan Polismyndigheten och Polisförbundet. Det var på Dan Eliassons tid då man ordnade ett avtal mellan fack och arbetsgivare som ledde in polisyrket på en bana där man då ökade lönerna generellt sett, så att man nu har i genomsnitt 6 000 kronor mer i månaden än vad man hade 2015. Och där löneutvecklingen för polisen har varit bättre, så att säga, än för de flesta andra grupper. Men det är så det ska gå till, det vill säga ett ansvar som myndighet och fackliga organisationer tar tillsammans, och där politiken ska ha ett armlängdsavstånd när det gäller detta. Tack. Tack. Tobias Andersson, Sverigedemokraternas slutanförande. Tack, herr talman. Det är nog få inom poliskåren som hade framhävt Dan Eliasson på det sättet som Morgan Johansson valde att göra. Men jag stannar där, för jag har försökt nu att få svar på en fråga som jag ställt återkommande, och ministern har haft tre möjligheter att svara på den, och han får en sista, och jag tänker att jag ska inte brodera ut mitt anförande mer, utan jag ska försöka vara så konkret och precis som möjligt så att jag inte förvirrar eller förvillar Morgan Johansson i hans möjlighet att svara. Polismyndigheten får, tack vare vår budget, i år 400 miljoner i en riktad polislönesatsning. Allt annat lika, är det bra eller dåligt för Polismyndigheten? Jag har försökt att få svar på den frågan, jag har ännu inte fått det. Ministern kan svara ja om man bedömer att det här är bra för polisen. Han kan svara nej om man bedömer att de 400 miljonerna är dåliga för polisen. Tack, herr talman. Tack. Slutanförande, justitie- och inrikesministern. Ja, tack. De extra pengarna är ju på marginalen. Det här är ju bara politik, ett politiskt spel som ni ägnar er åt, va? Den större delen av polisens mångmiljardbudget går ju till löner. Och då pratar vi mångmiljardbudget. Om ni lägger till ytterligare några miljoner så spelar det inte så stor roll faktiskt. Ni kan ha en interpellationsdebatt här och säga att nej, men nu satsar vi på detta. Och så går ni ut och så skriver ni era Facebook-inlägg och era Instagram-inlägg på det temat. Vad jag bara pekar på det är det att om samhället ska fungera med lönebildning för alla grupper, då måste vi hålla på de här grundläggande principerna. Det vill säga att det är fackliga organisationer tillsammans med arbetsgivare som bestämmer över lönebildningen. Då ska inte det föras över politiskt. För då kommer du nämligen snabbt att få alla andra kompensationskrav från alla andra grupper. Med all rätt, skulle jag vilja säga. Som kommer vilja säga, varför ska vi inte satsa extra på undersköterskorna, på sjuksköterskorna, på läkarna, på de försvarsanställda och så vidare. Så att det där leder fel faktiskt och rycker sönder lönebildningsmodellen. Men jag är stolt över allt det vi har gjort under de här åren som har lett till att vi nu har fler poliser än någonsin, fler polisanställda än någonsin, fler i utbildningen än någonsin, de har mer pengar än någonsin tidigare, och det är fler som söker sig till polisyrket, färre som hoppar av. Och jag tänker verka för, fortsätta jobba för bra arbetsvillkor för alla som jobbar i hela rättsväsendet och hela polismyndigheten, och där naturligtvis så att säga lönebildningen och sådant är en del, men jag tänker se till också att politiken håller ett armlängds avstånd just när det gäller lönefrågorna, för det är en modell som har tjänat svenska samhället väldigt väl, och den tänker jag hålla på. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 247 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, om budgetsatsningar på polisen är därmed avslutad.